Ja, frid vänner och välkomna till dagens uppdatering. Och jag vill bara ta fram det där märket ni ser där bakom mig här. Där är det, där. Detta märke är alltså Let Rains logga. Och för många år sedan nu så var vi på ett bönemöte uppe i kyrkan i Alafors när vi tjänade i den församlingen där. Och då sitter vi och ber och helt plötsligt så ser jag en häst snett bakifrån med en ryttare och en baner. Baneret hade svart bakgrund och så var detta märke där. Och när jag kom hem och slog upp det så ser jag att det handlar ju om Letter Rains lära. Och det är precis vad som kommer fram nu. Vi behöver Guds visdom från ovan för att kunna överlista det här. Så listigt är det. New Apostolic Reformation är ingen vanlig organisation utan ett jättenätverk av kyrkor och grupper som frivilligt ansluter sig och går under dessa erkända apostlar och profeter och deras obibliska läror som de nu säger är grunden för församlingen. Ja, de menar alltså att Jesus talar nu igenom dem till att bygga upp församlingen. Och precis som Bakaldsson säger så måste den församling som går in under dem lyda den uppenbarelse som deras apostlar och profeter får. Kära vänner, har väl det här skett så hur ska ni komma ut ur det här? För det är ju aposteln som bestämmer vad som är rätt eller fel och han påstår sig ha fått nycklarna till himmelriket. Det här är ju väldigt lik katolska kyrkan och precis den här symbolen finns ju i katolska kyrkan i Chorain-korset tror det heter. Då blir alltså New Apostolic Reformations apostlar och profeters uppenbarelse det som de menar att de får direkt från Jesus in i deras ande. Och den drömmen som jag hade en gång om det stora avfallet förstår jag precis nu och jag ska berätta den för er. Jag såg ett stort lok byggt på en väg utan grund. De som följer med i det här tåget sitter i fångvagnar kopplade efter loket. Herren talar alltså så i klartext om vad som sker nu. Tecknen som Herren gett oss är totalt uppfyllda. Nu när ni vet läran så ska vi titta lite på Enarssons konferens i Kalmar. Det var då det började. Det var då anden började tala. Så precis innan Toronto ni vet. Tiden är inne för det stora avfallet. Nar och dess falska apostlar och profeters uppenbarelse är alltså loket eller dragkraften. Och som jag tidigare har sagt i min undervisning så säger man ju på det hebreiska tankesättet då att ni ska inga gudar hava framför mig. Kan lika gärna betyda ni ska inga andra krafter hava före mig. Och ett lok före vagnarna, det är ju ganska häftigt att Gud visar så exakt. Vagnarna som kopplas på tåget är människor och församlingar. Och tåget är på en väg byggd på blotta jorden och går emot en katastrof. Och när jag fick det här så storgrät jag på natten, det ska ni veta. Det var fruktansvärt. Vi måste väcka de som har hamnat i det här tåget. De menar alltså att de nya apostlarnas och profeternas ord är församlingens grund. Som de förmedlar vad Gud säger till kyrkan nu. De har ett ord för kyrkan. Medan sanningens grund handlar om uppenbarelsen om vem Jesus Kristus var och är och för alltid kommer att vara. Alltså Guds ord uppenbarat. Det är sanningen.
Är det nu någon mer än jag som tänker på den här gamla ormen i Eden? Just det. Skulle då Gud ha sagt? Nu drivs alltså hela nartåget genom att Jesus påstås tala och bygga på sin nya grund genom direkt uppenbarelser från de falska apostlarna och profeterna. Och enligt deras läror då så lägger man ju till extra uppenbarelser. Och det är precis så som Brian Simmons fick en uppenbarelse av en demon, eller hur? Onda andars läror att skriva The Passion Bible. Som till och med en del av de här stora Blue Letter Bible och att de här har tagit bort ifrån sin hemsida. Så fruktansvärt det är. Man kan inte lägga till saker och ting till Bibeln. Och nu ska vi höra på den här profetian igen från Göteborgskyrkan som profeterar helt i enlighet med detta. Han säger alltså att Gud sitter på sitt skrivbord i himlen. Och han räcker ut sin hand över kyrkan och han fortsätter skriva evangelium. Testa där ni, får ni se. Helt i linje med nar. Hans syfte, hans deklarerar, hans vilja, hans syfte, det som var hans plan i världen i första Mosebok. Där han vill råda genom oss, han vill styra igenom sitt folk, han vill verka i oss för att vi ska ha en påverkan på hela vårt samhälle, på hela vårt land, för att hans vilja ska ske, precis som den sker i himlen, att den ska ske på jorden. Och i fredag så stod vi uppe i bönerummet och vi bad för den här dagen. Och Gud visade mig att spela upp en video i min fantasi, ett rum som han använde för att ge profetiska budskap, ge profetiska bilder. Och jag såg Gud, han satt vid ett skrivbord. Och jag tänker direkt, vad gör han nu? Vår Gud, han har ju många arbeten. Jag tänkte, vad gör han nu? Framför honom så var det en bok. Och det var ganska många sidor skrivna i den här boken. Och jag förstod att det här var Göteborgskyrkans resa. Det var evangelium om Göteborgskyrkan. Och så vände han blad. Jag tror att det är så att Gud, han har gett en vision, han har talat någonting, han har ett syfte. Men Gud är också levande, han för oss. Vi såg inte det vi ser idag, såg vi inte när Göteborgskyrkan planterades. Han kom med nya saker, han vidgade visionen, han lät oss se detaljer. Han tog oss vidare genom passager och tider och stunder. Ni blev 10 och nu är ni 20. Och jag tror på samma sätt så finns det någonting nytt. Jag tror att Gud vill plantera någonting idag, han vill börja någonting idag. Precis som Dave sa, att han vill, det är en springbräda in i framtiden. Gud vill bygga ett altare, han vill slå ner en milstod som vi kan se tillbaks på sen. Och Gud satt där, och han hade den här boken och han vände blad. Och under hela tiden med hans högra hand så hade han den uträckt emot er. Och vi vet att när Gud skriver, så han skriver glada nyheter, han skriver evangelium. Och när han håller ut sin hand så betyder det att hans liv, hans kraft, hans smörjelse, hans ljus till oss, att vi ska kunna se vart vi är på väg. Det handlar om riktning, det handlar om att han vill ge. Tror ni att det var den heliga ande här? Det tror inte jag. Om inte den heliga ande får leda detta, då måste man ju ha kontakt med varandra på annat sätt. Och Herren visade mig att det tar man i mörkret. Man sitter och planerar och pratar med varandra i mörkret. Det måste man ju göra, eftersom den heliga ande inte har kontakt mellan de här, så måste man ju planera olika drag man ska göra. Och nu har ni ju lärt er att apostlarna och profeternas grund, enligt de här då, är ju uppenbarelsen till församlingen hur man bygger. Och har man gått in under ett sånt här nätverk, då vet du att det aposteln säger måste lydas. Annars blir det ju ingen väckelse.
Hur tror ni det var med den här konferensen nu? Med alla de här konstiga profetiorna och allt. Är det Guds ande bakom eller är det manipulation? Avgör det själva. Vi ska förresten ta och titta på en apostel vid namn Sheann. Och se vad han säger. Kom ihåg nu att aposteln säger är lag. Turn many of the children of Israel to the Lord their God. And so he's a revivalist. He's going to turn people back to God in the nation of Israel. In verse 17, he will go before him in the spirit and the power of Elijah to turn the hearts of the fathers to the children and the disobedient to the wisdom of the just to make ready a people prepared for the Lord. Now, some people literally think that Elijah will come back literally, but I don't believe that. I believe it's a mantle. It says here the spirit and power. We don't believe in reincarnation, right? It's appointed for a man to die once and then comes to judgment. But we're talking about an anointing. We're talking about a mantle that came upon John the Baptist. And he would bring revival. Now, I want to just say that I believe that that mantle and power is coming upon the church. Not one individual, but the church. Såja! Nu har ni hört en apostel tala. Kan ni lära nu? Jo, just det. Apostlarna och profeterna måste enligt Latourain-läran komma i rätt position. Den globala positionen. Eller i staden. Då först kan andens kraft komma. Den andekraft som de menar alltså, men inte Guds ande. Det här är det stora avfallet. Det kommer en massa falska under och tecken snart, vänner. Håll i er. Nu kanske det inte var någon slump, förstår ni, att Enarsson ordnade den här konferensen. För vad var det den här Mattos skrek där? Att vi måste ha apostlar. Sen flög han ju iväg över Europa där, precis som en sann gnostiker, precis som i Korinthierbrevet. Och han såg en massa röda prickar. Och det kan komma fullt av röda prickar. Styrda efter Latourains principia. Då ska vi se vad vi har skrivit här då. Enligt läran alltså så måste apostlarna och profeterna inta sina ledarpositioner över de här församlingarna. Då säger alltså Nar och Latourain att kraften kommer att driva bort Satan ur städerna så hela nationer blir frälsta. Det är den jätteväckelsen man alltid har talat om. Nu ska du få se. Det är alltså en mantel av kraft, sa aposteln, som ska komma över Elia-armén i Malaki, som kommer att skaka om hela världen i den största andutgjutelsen världen har sett. Typiskt Latourain-snack. Och det här går vi på. Tror ni att det är en slump att Eli Enarssons bönarmé talar om en stor väckelse och att han inte har någonting med apostlarna eller profeterna att göra? Skojar du? Efter tiden i USA bosatte sig Enarsson i Israel och därifrån verkar han med bön för nästa stora väckelse. Själva idén med Elia bönarmé ligger rakt i linje med Latourain-folkets stora villolärare om en aldrig skådad väckelse i den yttersta tiden. Med ledare som ska få större auktoritet och nästan bli odödliga. Och så ligger i läran då att apostlarna och profeterna måste inta sina ledarpositioner. Och det var ju därför Mattos var där bland annat då. Vi behöver ju apostlarna, det var ju det handlar om här. Det här är ju fejkat så det visslar om det. Manteln och kraft ska alltså komma över Elia-armén då, precis som i Malaki va. Det är ju precis så här Enarsson säger. Den kommande väckelsen blir något som aldrig tidigare sett i världshistorien. Elia-armén ska få en mantel. Men den kan de ju inte få enligt deras läror. Om inte apostlarna och profeterna är på rätt positioner. Och så visar ju Herren att de samlas i mörkret och smider planer. Gå inte på det här, vänner.
Det står i Bibeln i ändens tid talas om ett stort avfall och inte en väckelse. Enligt uppgift från en vän till mig som har haft mejlkontakt med Enarsson så hade Enarsson nära samarbete med Mike Baikal. Ni vet han som avslöjades för en massa affärer och fick gå. Det var ett stort rabalder och han var ledare för International House of Prayer. Det är ju inte vanlig mormor och farmors bön de här menar. Nej, de menar att man har makt över andevärlden, förstår ni. Och under apostlarna och profeterna så ska man bilda en armé. Och den armén kallar man för Joels armé. Det är den som står i Joel 1. Det här kommer ur Toronto-väckelsen. Där hade man till och med en ställe som man kallar för Joels place. Och det var då vi fick uppenbarelsen om en världsvid svart avloppsflod som svämmade över hela jorden. Varsågod, här kommer den. En gång hade han bjudit till och med i sina konferenser i Israel Todd Bentley, enligt uppgift alltså. Och han försvarade starkt Pensacola-väckelsen. Lars Enarsson försvarar både Benny Hinn och Todd Bentley. Det här har jag hämtat från Hafos hemsida. Håll till godo nu och pröva nu vad som sägs i fortsättningen i de här konferenserna. Nu vet ni läran och då kan ni också räkna ut resten. Hej så länge, så kommer det lite klipp och grejer här då. Men det här är viktigt, vänner. Halleluja, vi ska överlista den mörke. Och det behöver vi hjälpas åt med. Tack för alla som har bett för oss under den här tiden som har varit just nu efter det här pyjamasprofeterna och de här grejerna, så har vi fått mycket, ja, vi tar inte åt oss, men några har gått på det här, tyvärr. Vi hörs. God bless. To see the greatest revival, the greatest harvest in the history of the church. Har ju sin bakgrund också i det tilltal som jag fick för 45 år sedan då jag blev kallad till bönetjänst och Herren sa till mig, jag kommer att sända en väckelse som kommer att bli mycket större än den ni någonsin har sett tidigare i hela historien. Men det kommer enbart att ske i samma utsträckning som ni ber. They are some of the most popular and flashy TV evangelists in the country. These men appear to have made a lot of money, and they travel, well, like kings. When our Lisa Guerrero tried to ask one of these wealthy preachers about that, some might say she was treated in a very non-Christian way. There ought not be any poor among you. They're among the most popular televangelists in America. I just need more. I just need more. And they're wealthy beyond imagination. One of my chandeliers costs more than most people's house. I got 22 chandeliers in the house. They live in huge mansions, drive fancy cars, and forget about flying coach. They own some of the best private jets money can buy. I got an intercontinental plane. Pastor Jesse DePlantis zips around in this Dassault Falcon 50 jet paid for by his church. Here he is boarding the plane with his wife for a short one-hour flight from Fort Worth, Texas to his home outside New Orleans. Estimated round-trip cost? $14,000. If he flew commercial, it would be as low as $180. My congregation is the world. Yeah. I need the plane. He says his jet allows him to better spread his message around the world, and it sure has taken him to some pretty nice places. 16 times to Hawaii alone since 2006. I really believe that if Jesus was physically on the earth today, he wouldn't be riding a donkey. DePlantis now wants an upgrade to this $54 million Dassault 7X that comes with lavish interiors. Only the wealthiest people in the world can afford such luxury. So for you that don't think I should have that plane, God told me to have that plane. When he didn't respond to our request for an interview, I met him at a book signing. Why do you need a $54 million private jet? We're not doing any kind of interviews right now. I'm in a book. I just like to know why you need a private jet. Keep your hands off me.
Why are your people touching me like this? Because you need to let go of me. The next day, back on the pulpit, he joked about how his security got rid of me. She's gone. Boom. I could hear her hollering. And I came back and said, what'd you do with her? He said, I made her outside edition. For $54 million, I want you to imagine how many people could be fed, how many homeless could have places to sleep. Ole Anthony and Pete Evans investigate televangelists for the Trinity Foundation, a watchdog group. They're extremely greedy. They don't need mansions. They don't need jets. But when it comes to luxurious travel... Are you seeing this? I hope so. You bought it. Very few people can beat Kenneth Copeland. He even has his own airport next to his lovely mansion in Newark, Texas. Copeland actually has two private jets, a $20 million Citation 10 and a Gulfstream 5 jet that he recently bought from movie director Tyler Perry. He's flown his jets to his vacation ski resort in Steamboat Springs, Colorado, at least 143 times since 2000. So why not fly coach? Who better to explain his reasoning than to that other high-flying preacher, his good buddy Jesse DePlantis? This dope-filled world, right. And get in a long tube with a bunch of demons. Right, that's exactly the point. And it's deadly. We caught up with Reverend Copeland in Branson, Missouri. You said that you don't like to fly commercial because you don't want to get into a tube with a bunch of demons. Do you really believe that human beings are demons? No, I do not. And don't you ever say I did. If I flew commercial, I'd have to stop 65% of what I'm doing. How much money did you pay for Tyler Perry's Gulfstream jet, for example? Well, for example, that's really none of your business, but... Isn't it the business of your donors? Listen, he made that airplane so cheap for me, I couldn't help but buy it. It's impossible to know exactly how many millions of dollars these ministries take in every year because they are not required to make financial disclosures of donations received. By the way, all of it is tax exempt. Natten skuggor fly med snabba vingeslag. Ett danskri höres, allt gör klart. Jesus han kommer snart. Ja, som det står mitt sus går över hav och land. Nu ljuder över jord med tusen stämmi klang. Ett ord som är vårt hopp, vår kraft och seger sång. Jesus han kommer snart. Se släkten komma, släkten gå. I träd hos livets garn och formalismens band. Men banden slits av Herrens hand. Jesus han kommer snart. Ja, som ett stormigt sus går över hav och land. Nu ljuder över jord med tusen stämmig klang. Ett ord som är vårt hopp, vår kraft och segersång. Jesus han kommer snart. Döden väckas fler och fler. Synd och mörker fly för evangelius. Något lyftas i vid från jordens grus. Jesus han kommer snart. Ja, som ett stormigt sus går över hav och land. Nu ljuder över jord med tusen stämmig klang. Ett ord som är vårt hopp, vår kraft och seger sång. Ja, Jesus han kommer snart.